Du är fisk! Du är fisk! Den satte ner. Det här känns bra. Fan, vad du. Yes! Det rappade på. Där! Jag tar drick den! Ja! Bra! Oh yeah. Välkomna tillbaka till Predator 2022. Det är avsnitt 4 och vi ska runda av dagen med eftermiddagspasset dag 2. Alla team har slitit hårt ute på vattnen och det märks att de nu börjar bli trötta. Team Jiggar är i ledning. De har störst fisk på hela 11 arter följt av Leech Gator som har störst fisk på 6 arter. Vi är väldigt imponerade över hur lagen har genomfört tävlingen hittills och hur många arter som har kommit upp. Och vi är väldigt spända på att se om det är några fler som de lyckas lura upp till scoreboarden. Så låt oss gå över till lagen och se vad de tänker för eftermiddagen. Ja, hallå där. Nu har vi stoppat Robert Westin här på vägen. Norrlandskungen. Vi är lite stressade faktiskt. Vi är skitstressade. Ja. Alltså vi är asena. Vi ligger efter duktigt, eller hur? Vi har ju tagit om våran plan några gånger. Ja. Och nu blir det... Ja. Så vi ska väl egentligen dra. Men du tror inte inte ens en värt en sportmössa att försöka på de här kanalerna? Det var så otroligt lite vatten. Ja. Alltså, det här gick. Nej, det är inte bra. Det är inte ens bra. Nej, man vill ju ha en halv meter fisken, eller du och för fisken halv liksom. Precis, exakt. Så att det var jättemycket. Det är det som är problemet den här perioden på året. När det blir så här varmt, de är så känsliga. De börjar dunsta på en gång. Det blir på en gång. För det är så små vatten. Ingen avrinning liksom. Nej, precis. För det kommer inte att nytt vatten heller. Det har ju knappt regnat på 2 veckor. Stort tack till dig alltså. Tack själv, jag hoppas det går bra. Ja, vi hörs på telefonen så vi ska röra... Kör försiktigt. Och vi hörs senare. Tack så mycket. Hej då. Ja, vi har gjort om planerna. Vi är lite stressade. Vi har fått veta att där vi ska fiska lite bäcköröding är det så dåligt med vatten så det inte går att fiska. Och nu är vi på väg till ett annat ställe. Ja, vi hade faktiskt en annan plan och det var att åka och köra lax och havsöring i Luleälven, men det skippar vi också. Så att nu ska vi ta en ny sjö där det finns grov abborre. Vad var det mer? Det fanns grov röd. Yes, och öring. Och öring. Riktigt stor öring. Ja, så att nu åker vi dit och hoppas på det bästa. Hur är vägen? Häftigt. Vilken jävla hjälte du är. Den där hade vi inte klarat oss utan kan jag säga. Ja, vi håller på med en produktion. Ja. Men det träffar inte bilen eller? Det träffar inte det bilen? Nej. Singlade iväg lite grann och landade mitt på vägen. Herregud. Den höll i alla fall. Ja, tusen tack i alla fall. Lycka till med allting. Tack så mycket. Tack. Hej. Du kan inte säga tack när han säger lycka till. Du kan inte köpa banan och ha till fisket fast du har det. Jo. Det är inte så att... Du kan inte... Har den varit på båten? Yes. Vi säger att jag sa tack till han för brädan. Ja. Inte för att han sa lycka till. Nej, jag skit. Du bara driver med det. Jag bara, vad fan vill du åren? Så såg jag ut på att han skulle komma ut. Nu kommer han med en jävla hagelbrakare och ska ta båten. Har vi...
vi mellanlandar in i butiken för att hämta lite spön, lite beten. Mm. Det har blivit lite ändrade planer med tanke på väder och sådär som gör att vi får göra saker vi inte trodde vi behövde göra. Mm. Men det kommer lite senare. Mm. Kommer lite senare. Varför, var och hur. Men lite spön, beten. Och sen så lite smått och gott. Då ska vi röra oss vidare utåt då, till nästa fiskeplats. Jag kommer inte ihåg. Vi satte. Välkommen tillbaka. Vi sitter i bilen. Så det är en förflyttning. Vi börjar med en förflyttning. Klockan är 5:05, så det drog igång för 5 minuter sedan. Vi tror att vi har ungefär en timme kvar till vår fiskeplats. Så, och där ska vi gå för 3 poäng, tänker vi oss. Och det är ett träsk vi ska åka till, så det blir nog helt jävla nytt alltså. Jag har ingen aning vad det betyder att det är ett träsk, men vi har fått tips om det, så vi får se vad som händer. Ja, spännande. Vad tror du om det, Pelle? Träsk? Nej, det är träsk. Man går vid träsk, säger de. Nej, men typ. Vi vet inte. Det ska vara ett coolt, en cool miljö. Och ja, det ska finnas grov gädda där. Så gaten, ni får hålla i er nu. Vi kommer knycka den här 95an. Den hänger lös nu. Det är roligt att se att alla lagen verkar skärpa till taktikerna och försöka steppa upp nu. De känner att de måste förändra om de ska vara kvar i spelet. Samtliga har använt sin 3 timmars viloperiod till förflyttningar, så det ska bli fruktansvärt kul och spännande att se vad som väntar. Nej, det här ser jättebra ut. Oh, jävlar vad gräs och kul! Du Micke, jag tror att vi kommer kunna få en riktigt stor gädda här då. Ja, det är så mycket mygg som håller på och dör. Ja, nu överdrev jag, dör inte men... Men det är mycket mygg här inne. Men ni ska se hur coolt vatten här är. Det är superklart. Det är fan vad coolt. Det är så här att vi är inte här för gädda, men det är så jäkla gäddigt här så att jag måste ta några kast medan vi åker ut. Och vi har sett jättemycket mört och abborre. Så att det borde stå lite gädda här tycker jag. Och vi behöver få en stor gädda så att man vet ju aldrig om det smäller något större här. Jäklar. Det ligger en rappala. Det ligger en rappala original. Åh, jävlar. Ja. Det ligger en rappala original där. Jävla cool sjö i alla fall. Det måste ju betyda att det finns några fiskare som kan såna grejer. Ja, så är det ju. Folk med god smak. Nu kommer det. Du, Tjabo, vet du vad det roligaste av allt är? Vad? Stövlarna. Ja, men de har jag här. Ja, men hur ska jag åka? Ja, men grejen är så här, du får köra upp igen för du är sned. Du ska ju ut där, det är en sten där. Det är bra. Är det fritt där bak eller? Ja, det är bra att köra. Men vi får ställa oss här och så får vi titta lite. Är det där vak eller är det flugor som åker upp? Ser du, det är vak där. Massor med vak mot den där. Nej, det är inte vak. Jo, kolla längst bort där mot de där. Ser du? Ja. Ja, oh, nu är vi här. 70 mil senare och några rampningar. För att avsluta den här dagen. Idag, eller nu, går vi all in för asp. Ganska svår fisk att få. Personligen har aldrig fått en asp hela mitt liv. Jag för sig aldrig target asp, men man brukar få det bonus ibland med lite tur. De vill gärna ha, de är lite ganska skygga. De vill ha snabba beten, snabb invävningar, korta vävstopp. Och det är det vi ska gå för idag. De här sista timmarna blir att spendera bara för att få en asp. Och försöka knipa den poängen. Fan, det ska bli kul. Det blir PB på asp idag alltså. Igen. Igen. Ja, här kör vi. Vi har fått lite tips ifrån vad heter det? Länsfiskekonsulenten. Säger det så? Ja, jag tror det heter så. I Uppsala. Daniel. Stort tack, Daniel. Ja,
Eller i och för sig, vi ska ju fånga något först. Vi börjar, vi säger vi tackar sen. Vi tackar sen. Som har gett oss lite tips. Nu är det bara upp till oss att faktiskt få fisken också. Björn, jag var dålig när jag ser det där. Vi använder långa 9-fotsspön. Mer havsöringsspön faktiskt. Just för att vi kan kasta lite längre så att de inte skygga för båten. Helst så ska man inte använda ekolod, du ska inte använda elmotor. Har vi fått info om. Nu kommer vi göra det ändå. Hoppas på att det inte gör någon skillnad. Eller åtminstone att vi behöver få en i alla fall. Men nu är det dags att välja beten och så är det dags att köra. Jag gör faktiskt det. Jag börjar med det bete som jag hade så bra på med regnbågen. Är det igår eller? Mm. Ja, igår. Jag har tappat av tiden hals i huvudet alltså. Den här kastar långt. Till skillnad från regnbågen igår så ska jag spida på den här. Korta vävspopp och sen smacka på den igen. Se om det är det som gäller. Den märks. Det vore skönt att börja med en bra fisk här på en gång. En bättre fisk liksom. Vi behöver det. Jag provar att rycka lite olika. Kör lite monotont. Nu har den. Ja, jag hade den. Har den. Okej. Jag tror att vi mer nästan kastar det här. Ja. Jo, alltså, men transportsträcka här tänkte jag. Många gånger är det så att det är väldigt mycket mer effektivare att trolla och så vidare i öringsvatten och så vidare. Men vi förstår att det är inte så kul att kolla på och det är betydligt kul roligare att få dem på spinn. Så vi kommer spinna det här och i värsta fall kanske åka och trolla lite, men som sagt, ett hugg i handen. Fisk! Ja, bra. Då har vi en liten abborre här, känner jag på knyckarna. Jag är ganska säker på att den abborre. Och det kommer nog inte räcka. 44 är väl... jo, då är en abborre. Jag lyfter in den så här lite. Ja, men den är okej. Okay. Oh! Den är okej, okay, Micke. Det här känns jäkligt bra faktiskt. Den här var jättefin sjö här då. Och jag fick en abborre här efter max 10 kast. 5 kast kanske. På en hitchad. Vi ska fortsätta nu. Det är väl ingenting att mäta det här va, Mattias? Nej. Så att då släpper vi den här. Eller förresten, är det visst det? Vi ska ju mäta alla abborrar. Ja, vi ska mäta den här tydligen. Så att då gör vi det. Nej, vad blir det? 1, 2, 3. 33 centimeter lång. Bra, Micke. Men alltså, allvarligt. Alltså... Kolla, så du inte har något i fickorna nu. Men vad fan då? Jag säger det. Sånt här. Det här hatar jag. Har du fisk? Ja, något litet. Va? My god. Hämta hoven. Den kroken är ju större än den. Och där. Det är en brax. Det är en brax. Eller vad fan det där är. Vart? Kasta dit, kasta. Där, ser du den? Nej, den drog. Va? Den kom hit till båten och sen drog den. Åh, jag har fisk. Nej. Fan. Hur är det med vad? Den här braxen ser fin ut. Fan, den lever inte ens heller. Alltså är den här gäddbiten eller? Den lever, men den är felkrokad. Synd att du inte fick den i munnen. Om en gädda har gått på den där jäveln, då är det ingen liten gädda. Så har vi inga gäddegrejer. Oh! Vad, gädda eller? Han vill ha flöt. Han vill ha flötet. Ja, men den var uppe på flöten, för fan. Vänta, jag ska ta den här gäddan. Nej, men det är coolt med yt. Den var inte svårfångad eftersom den gick på flötet, så jag kan inte skruta mina beten nu.
5 timmar för att ta en asp som man aldrig har gjort i sitt liv. Fan, bra odds. Mm. Vad tror du den är spelbar på? Skulle säga att du skulle få en 6 gånger pengarna i alla fall. Ja, vad var det Bite Oblique hade på abborre? Var det 44? Eller var det 4. 44? Mm. Jag har hört att det går stora abborre på mellan. Ska dra 45 här på en gång? Ge mig ett A! Ge mig ett S! Häng på då! Ge mig ett P! Vad blir det? Asp! Christian! Asp! Asp! Christian, du måste komma in i matchen, Jakob, för helvete! Det här resandet har koll på vissa namn. Hjälp mig! Är du huggen? Nej, jag har ingen aning. Det bara tog... Ja! Jag har ingen aning vad det är för någonting. Jädda. Vi har ingen jädda. Nej. Ja, ta den här nu. Så. Den är 64 centimeter. Kolla vad smal den är. Oj. Det är klart att du jagar efter din föda. Hej då. Tror alla att vi är ute och jagar en jädda. Kul. Kul. Det är nog helt korrekt, Björn, att ingen kommer kunna gissa att ni är ute och fiskar aspen efter den där rapporterade gäddan. Men vad har vi på aspen, Tobbe? Den är faktiskt väldigt rolig, aspen. Det är ju en fiskart som har varit väldigt ovanlig i Sverige. Men i takt med att fiskevården har växt sig allt starkare, man har tagit bort vandringshinder, man har återställt lekbottnar för aspen, så har den blivit vanligare. Och den plats där de fiskar på är i Mälaren. Finns det faktiskt jättemycket undervattensbojar spridda runt om på hela botten. Och jättemånga av asparna som finns där simmar runt med små mottagare inne i bukhålan. Så det är väldigt mycket kunskapsframtagning på aspen just här. I hur den lever, hur den växer, hur den rör sig. Och jag tror att det kommer vara en fisk som tids nog får en större plats i sportfisket. För den kan bli väldigt stor, den är rovgirig och det är en riktigt häftig fisk. Men den är svårfångad. Mm, det är inte bara att åka ut och hämta den. Det är inte bara att åka ut och hämta den, och de flesta gånger jag prövar så går jag faktiskt bet. Men låt oss hoppa vidare till Bite Oblique och se vad de planerar, för de är på väg till sitt nästa spot. Ja, vi sitter fortfarande i bilen här, men det kommer in rapporter. Pelle, vad säger du? Vad tror du? Vem tror du rapporterar vad? Det är... Jag tror... Jag kan säga att det är en gädda. Är det en gädda? Ja, som är rapporterad. Nej, Gator skulle inte lägga upp det, de har ju dragit... Är det Jakob? Ja, ja. Jakob. En gädda på 64. Han rapporterar in. Så okay. Ingen upgrade för, nej, för tävlingen liksom. Men då har de, det säger ju att de har börjat fiska gädda. De har börjat fiska gädda nu. Ja. Yo! Träsket, Pelle! Träsket, här är vi. Va? Ser det inte hett ut? Ser jävligt bra ut för att vara träsk alltså. Eller hur? Ja. Vi har här, hörni. Här har vi gädda. Här har vi id. Vi har ryktas som riktigt grovmört och även stora abborre. Vi fick göra en förflyttning. Vi har offrat nästan en och en halv timme för den nu, Peter. Ja. Så vi ska i. Nu, vi ska i. Ni en kommer... och en halv timme fisketid och 3 timmar sovtid har vi, ja, offrat, har vi offrat på det här. Så vi klipper och så ska ni se när vi är ute på sjön. Boys and girls, nu är vi på plats alltså. Det här känns sjukt hett. Ja, ni ser ju en fin liten å. Id ska finnas här. Vi vet att det finns ett id på pappret, så tanken är att knäppa den. Sen har jag plockat med mig en ny gäddjig. Tiny 23 cm kommer släppas. Ska vi sno gäddpoängen också, för det går grov gädda här också. Sjukt spännande. Hörrni, alldeles strax, då kör vi. Jag ska tackla ordning, något litet light. Kanske en liten... Vi har en ny, väldigt lätt skalle. En 1,4 grammare från BKK. Som jag tänkte tackla upp med en mask. Och se om jag kan få någonting som vill ta det. Jag tror jag aldrig känt mig så taggad att fiska efter id och... ja, förut. Så det här är alltså en ny skalle från BKK. Väldigt finessig. 1,4 gram. Storlek 6 på kroken. Så den här med lite mask på... Ja, det här ska bli sjukt spännande. Och jag har en gädda på här. Ja, har du. Är det en gädda? Ja, det är en gädda. Fan också. Vi sa ju att det stod gäddigt. Ja, det såg jävligt gäddigt ut här. Vill du att jag ska hova eller?
Nej. Den är bra. Ja, borta. Ja, fan. Nej, det var ju... Sånt som händer när man jiggar efter abborre eller något sånt där. Så linjen av ibland. Vi har klarat oss ganska bra på den här resan tycker jag. Vi har fått mycket gädda, men ja, nu gick det åt skogen. Oh. Där kom en öring, det var en öring, det var en öring, det Nej! Var en öring, ja. Ta den, ta den! Jävlar vad snabbt han kom. Jaha, var du följare eller? Ja, han kom ju från sidan, ska ta han. Jag ska inte hålla på och latcha så här. Alltså du vet, det är många öringar som är upp. Och jag hade en öring som kom i världens fart här och missade betet precis vid båten. Men det var runt 40 kanske. Ish. Men de öringarna jag har sett komma upp här ute, de är ju jättestora. Alltså vi snackar ju om 3-4 kilos liksom. Där var den också. Ja. Där är en till. Oj vad han går på. Ja, hur fan, här skulle man köra fluga. Ja, verkligen. Faktiskt. Nej, vi skiter där. Nu bestämmer jag. Nu skiter vi där. Nu, kära tittare, nu är jag trött på det här. Nu ska vi ta stora abborre. Ska vi visa lite nya beten också. Det är du. Det är synd. Vi var här för en vecka sedan. Det vakade totalt överallt. Det var kläckningar, det var sik, det var id, det var brax, harr. Det var harr. Vi har varit här nu i en och en halv timme. Jag tror vi har sett 4-5 vak. Det gjorde vi på 15 sekunder sist. Ja. Akta. Det är soppa. Nej. Akta. Jag glömde tanka tror jag. Ja, du tankar bilen men inte motor. Om jag häller och du håller. Jag kan hålla. Jag kan hälla hela mina brallor. Jag gillar att ha det öppet. Ja, precis. När man själv sitter framför tvn så är det lätt att tycka att kan man inte vara mer kreativ, kan man inte hitta på någonting annorlunda. Men när man väl är där ute i båten, man har stått där hela dagen, fisken är inte samarbetsvillig, man kanske knappt har sovit. Då är det tufft att vara kreativ. Ja, jag förstår precis vad du menar Tobbe. Och man kan se på deltagarna hur trötta de är, hur lätta de har till skratt. Ja. Det är också en tydlig tendens och som sagt, de har ju inte mycket vilotid. Nej, alltså de kör ju på hårt. Det är den här 3 timmars pausen mitt på dagen. Sen har de en 9 timmars paus på natten. Men mycket går ju åt till att fixa med mat, förbereda sig för nästa dag, köra bil mellan olika ställen. Så det är inte mycket rast och vila i den här tävlingen. Det är det verkligen inte. Men nu kikar vi in i Jiggars båt igen och ser om de har någon tur med Aspen. Där var det, oj vad mycket gräs det var där borta kan jag säga. Sjukt mycket gräs där borta. Eller? Ja. Ska jag säga klassiken här? Nej. Okej. Okay. Du har kvar dina beten. Mm. Jag tänkte säga att jag gillar inte vattenfärgen. Jag har den klassiken. Ja. Ja, ja. Jag gillar det här gröna när jag fiskar mälan i vattnet. Den är lite gröntonen. Det här är bruntonen. Inte alls lika förtjust i det kan jag säga. När du fiskar asp i mälan, sa du det? Nej, när jag fiskar mälan, period. Jag bara säger vad jag gillar. Det här är inte en vattenfärg jag tycker om. Det känns lite Amazonas över det. Det är ingenting jag förknippar med bra grejer i Mälan. Det känns lite Polen över det här. Det känns lite floden ren. Ja, fast den är inte så ren. Nej, det är det inte. Visste du att den faktiskt en gång i tiden har framkallat ett foto i floden ren? I bara från vatten. Helt sjukt, faktiskt. Det är mycket kasta veva alltså. Ja, det är det. Det kommer bli mer än 10 kast idag. Jag har inte sett någon gädda jag än, eller hur? Åh, där bak igen. Var någonstans? Inne. Vi ser nog gå lite till va? Ja, men, jag tror verkligen det.
Men de står inte stilla de här heller. Nej, men jag tror de snurrar in i den här pärlen här inne, Pelle. Du tror det? Ja. Jag tror inte de går ut här i strömfåran. Inte om det är tillräckligt djupt där inne de har det bra. Tappar vi. Järdhugg. Åh, järdhugg. Bra. Har du mask på? Ja. Ja, bra. Fuck! Sådan drog till i det. Vad försöker vi då? Det var vår. En stor jävla fisk där inne. Ja, den är riktigt stor, Pelle. Är det asp? Nej, jag tror det är id. Ja, men de, vad sa han? 50-60 cm långa? Alltså den där. Det blir åktur på den där. Den var stor! Är du nervös, Pelle? Ja, lite. Den var stor fisk, Pelle. Ja, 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 så. Det var ju för fan ett svall. Det var ju antingen en... Det var ingen gäddare där. Nej, jag tror inte heller det. Det var för... Det var så här tyngre plask, inte så här snärtigt som när en gädda attackerar. Ja, jag ser honom. Ja. Han är ju där, ja. Ja. Shit, vad coolt. Jag får gåshud. Ja, det här är ett väldigt häftigt ställe. Öringen kan vara väldigt selektiv också. Så att är de inställda på flugor och sånt där ytan, så då är det ibland svårt att få dem att nappa på andra beten. Men det är lite större fisk här också, så att vi tror att de käkar kött också, så att säga. Så att jag tror att vi kommer få fisk. Och öringen är ganska... Nu hade jag en där. Nu hade jag en där. Bra. Ta han. Nu fisk! Nu, fisk! Nej! Där. Fortsätt. Förbajat. Fortsätt. Nu börjar man bli lite tömd här. Till och med så att klockan 4 när man börjar åka och transportera bilen så är man rätt trött. Men det hör till det här. Och jag kommer sova bra i natt om vi kan lura upp en bra öring och möjligtvis en stor abborre. Då lovar jag att då ska jag sova lite i natt. Det kommer inte. Fan, vilka bilder. Jag dör. Får se. Jag har fått nyckmedel i ögonen nu. Det bara rinner. Alltså. För att rädda upp dagen så behöver vi... Alltså vi behöver ju ta en poäng. Och eftersom det andra var en stor flunk så... Jag tror störst chans vi har för att ta en poäng nu när vi har så kort om tid är abborre. Så nu ska vi försöka ta en abborre över 44 cm. Först ska jag åka ut och så ska vi försöka hitta vad abborren håller till. Om den håller till på samma ställen som vi var på sist. Så jag kommer skanna av med SI och sen har jag ägt ut torget också. Det fungerade hyfsat okej på abborre sist. Får vi se om vi kan prickskjuta några abborrar också. Kemal kör rasselbete och bara... När vi väl börjar se att det finns abborre, då kör han och bara kastar av. För vi kommer köra alltså, väldigt långsamt. Så kan han kasta och så letar jag abborre. Under tiden. Tröttheten börjar bli påtaglig. Men... ja. Vi visste ju vad vi gav oss in på, men kanske inte riktigt förstod det. Jag vet inte, aspen är heller för sikt och såna saker. Jag har ingen aning. Där var det gräs. Hugg. Någonting är det. Gädda. Känns jävligt abborrigt kan jag säga. Skulle det kunna vara aspig då? Kommer jag ge oss en liten asp? Gädda. Känns jädig. Aj! Vad gör du nu? Vad gjorde? Snodde mitt bete. Tycker mest inom gäddan faktiskt. Jag tror att gäddan löser det faktiskt. Vi har precis fått en öring här. Och vi är jättenöjda här. Jätteglada. Ja, bytte precis till en Gomuk Ultra Blade i färgen blå. Får nu där, Är en favorit till det här fisket. Nu bara hoppas att längden räcker. Jag kan spöta där. Ja, det är lugnt. Äntligen en öring i hoven. Det var så här att Micke... Han sa lite tidigare idag att ett bra hjälpmedel är polariserande brillor. Han ser två öringar följa hans bete. Jag lägger ut min Gomuk Ultra Blade.
i fälgen bluegill. Många gånger är vibrationsbeten i den här typen, eller typen rip and wrap, det man måste fiska med för att få i öringen när de är präglade på vulgatan. De måste ha det snabba, de måste ha vibrationerna, gärna smått. Nu är inte det en jättefisk, men dock en fisk. Vi ska möta en. En jävligt skön fisk kanske, ja, vi ska tillägga. 37 cm öring, så vacker. I den här solnedgången, vulgata kläckning. Som befrielse. Nu ska vara en större. Det här är allvarligt talat en av de absolut minsta vi har sett hittills idag. Men som sagt, kvällen är fortfarande ung. Vi har några timmar kvar. Jag släpper tillbaka den här nu. Bra jobbat, Micke. Du med. Fan vad bra. Ja. Kul. Fantastiskt fin öring som Rappala landar här på 37 cm. Vulgatan är ju en väldigt stor typ av slända. Och när den kläcker så kan även de största öringarna bli insektsätande och bli helt präglade på dem. Så att jag tror att fisket faktiskt kan vara väldigt svårt med andra typer av drag ibland när det är vulgatakläckning. Men det är roligt att se att de experimenterar sig framåt och lyckas få en väldigt fin fisk på det där lilla bladebetet de kör. Dessvärre för dem så har ju Leech Gator fortfarande ledningen med 39 cm på just den arten då. Men kvällen är ju absolut inte slut, precis som Mattias säger. De har ju tid kvar. Mm. Och bevisligen så finns det stora öringar där i vattnet. Så det är som vanligt, betet i vattnet, så kan man ta en ännu större fisk. Vet du vad jag kommer göra? Jag kommer skriva på svenska sportfiske, getfiskare eller vad det nu är för chattforum. Om gädda. Ja. Rolig fisk, ofta bonusfisk när man fiskar asp. Det är vanlig förekommande bonusfisk när bonusfisk vid fiskning av fiskning, ja. Ja, bra, bra. Vänta, bra. Bra, bra prata. Fick jag precis U och O och grejer. När ni bedriver bonusfiskning så kan ni räkna med en del ledor. Ja. Please. Nej, jädda. Storleken, den är i alla fall bästa jäddan idag. Alltså. Här det var jag tar tillbaka till det. Du hör inte mig säga det där, va? Finns på film. Alltså kanske ska jag ut och fiska asp oftare. Mm. Och en del fisk då liksom. Jävlar vilket take alltså. Känns alldeles för jäddig återigen. Fasen, men man vet aldrig, men den känns alldeles för jäddig. Det här är en och vad är det här för fisk? Är det en abborre? Asp! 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 Sådär, ja! Sådär, ja! Ja! Det kom den till slut! Det var ju min ju! Ja, jag vet. Det är jag som är het just nu, okej? Okay? Ja. Jag som är het. Där fick jag den! Cool. Det känns alldeles för jäddigt. That's ladies and gentlemen. It's my first. Den. Aspius, aspius. Aspius, aspius. Aspius, aspius. Så jävla skit. Jag sticker ut hakan och säger att den här poängen, den är säker. Alltså, jag älskar när plan går i lås. Ja, jag älskar när planen går i lås. Helt galet. Första aspen för mig ever. 46 cm. Sjukt kul. Jag älskar att du lovade PV-bat på den. Jag har inte lovat. Plan jag har gjort det. Jag har stått och dänkt den här rip'n'rappen och bara hoppas på och verkligen trott på det här stället. Det var egentligen nästan sista kastet innan vi skulle byta. Och du ser, sista kastet. Boom. Första aspen i mitt liv. Den här poängen känns... Säker. Den känns... Ja, det ska vi aldrig säga aldrig, men den känns bra. Nej, jag lovar den dig. Den känns bra. Den är safe. Jag lovar dig det. Ja. Du, vet vad jag tycker? Kyrkis. Nej, vet du vad jag tycker? Jag tycker vi har lång väg att åka inför imorgon. Nu har vi tagit den här poängen. Ska vi inte passa på då
och få 2 timmar extra sömn. Vi har inte sovit någonting. Men det kan vi göra. Ja, alltså, jag är helt slut alltså. Så att... Vi vilar upp oss inför the big guns. Yes. För att imorgon, då är det vår favoritfisk. Mm. Hur jävla. Då är vi verkligen på hemmaplan alltså. Oj, oj, oj! De lyckas plocka en asp, Tobbe. Och de verkar tämligen övertygade om att det är en poängfisk. Ja, alltså aspen är ju dels svår att fånga. Nu vet jag inte Jigga vart de andra lagen är. Men det som talar för att inget annat lag ska slå dem är att aspen är ju inte särskilt utbredd runt om i Sverige. Den finns ju egentligen i Mälaren, Hjälman, Vänern. Det finns en liten spillra neråt Emån och det finns egentligen en liten spillra i Dalälvsområdet. Och är det så att de andra teamen inte är på någon av de här ställena, då kommer de aldrig kunna slå en aspen. Och just nu så är inget annat lag i närheten ens av där det finns asp att fånga. Men då känns det ju ganska klokt av Jiggar att välja att avrunda 2 timmar innan och få lite extra sömn innan de ber sig längre bort. Det är ett kanonval, men såklart, de vet ju inte det. De vet ju inte vart de andra är. Nej. Så det här är ju en chansning som de gör. Mm. Men just nu ser det ut som att den kommer gå hem. Nu plingar det. Jakob, asp, 40-46 centimeter. En asp, det är inte så jävla lätt att ta. Alltså. Var är de, Perre? Är inte den fridlyst? Jo, det är en fan. Eller hur? Nej. Jo. I vissa vatten. Det här är ju fan inte hälsosamt. Här sov vi 7 timmar. Sen i måndags klockan sju. Och nu är det tisdag morgon. Ja. Ja. Ja, ni som tror att vi bara är ute och fiskar och glider omkring, det är fan, det är ingen lek det här alltså. Uff. Nu har vi, jag var ju rätt pump där på att vi skulle få den där idarna, men det var jävligt grunt och rätt mycket gräs. Så det vi hade tänkt att köra, där vi har hört att det ska finnas id, där vi körde våra spinnare, så gick vi fast hela tiden. Nej, tufft alltså. Vi ska gå över och testa ett annat ställe nu. Där vi tror att det är lite djupare och kanske lite mer strömsatt. Jag vet inte hur iden gillar det. Det kanske ni vet. Ja, men vi ska göra ett försök sista timmarna här innan den här dagen är slut. Ja, vi fortsätter jakten här. Aktiviteten på ytan har avtagit lite grann. Vi ser att det inte är så mycket spänt som ligger på ytan, utan kanske det börjar blåsa lite igen, så kommer ner från träna och börjar komma igång igen. Men de är fortfarande i området här. Vi åker och jagar dem lite grann. Och klockan går, så att vi är lite stressade. Men vi är jätteglada för den höringen vi fick. Vi vill ha en som är större. Men vi behöver en större. Ja. Eller så skulle det vara någon bonnatrolling med småvobblar. Det här var upp en stor. Nej, vi kör det här. Det här är roligare. Ja. Tittarna tycker det här är bättre. Ja. Även om vi inte skulle få en enda. De är jagar. Du. Vad är det som hände där borta? Det är jagande öringar. Är det havsöring eller vad är det för? Nej, det är en sån här. Är det bäcköring? Nej, en skogsöring. Skogsöring. De lever i skogen. Skogen? Ja. Vad fan, kom det härifrån? Ja, det är en... Och en fisk är fås i måse. Ja, men du är en klar skogsöring. Ja. En klar skogsöring. Ja, men det är helt vild. Ibland får du bruna skogsöringar. Ja, det är helt vild, ja. Du vet, har du en brun öring, då har han varit i röva. Har du en klar öring, har han varit i sprita. Jaha, det står det funkar. Ja. Johan. Ja, den här är lite större. Da. Är du med? Ja, jag ser den. Är du med? Yes! Jajamän! Yes. Bra där! Åh, jävlar vad det ekar där. Ja, fan. Den är man. Ja, den är man i vattnet.
Fan vad kul. Den här kan vara lite större. Tänk om den är... Ja, den här är lite större. Kolla. Kom. Ja, den var fin. Ja, riktigt fin. Fan vad kul. Bra. Hoppas den här är längre än... Ja, 39. Tangera. Centimeter, sjukt fin sjööring. Ger oss delad poäng på öringen just nu. Vi släpper tillbaka den här och så ska vi försöka ta någon centimeter till innan den här kvällen är slut. Ja, den här lilla ultrabladen gav oss våran poängfisk. Som vi ser så är det två eller dubbelkrokar som viks upp så här så att den blir väldigt vassskyddad. Men många är skeptiska till att det här inte krokar, men jag lovar dig, det här krokar riktigt, riktigt bra. Oavsett om det är en abborre, en gädda eller i det här fallet en öring. Nu vill jag ha en till, så jag tänker inte prata för mycket. Och så hoppas vi att istället för delad poäng så kanske vi kan ta en poäng. Men hur som helst så är vi väldigt glada för det här. Riktigt kul att se att Rappala härdar ut. De lyckas få en öring på 39 cm och går upp i delad ledning tillsammans med Leech Gator på 18. Fantastiskt. Och öringen som sportfisk. Vi har inte pratat så mycket om den. Nej. Vad har du för upplevelser om den? Det är ju en fantastisk sportfisk. Framförallt, den är väldigt stridbar. Den är väldigt vacker. Det är också en utsökt matfisk som är spridd över egentligen hela Sverige. Den är ju ganska hårt drabbad av miljöproblem. Den behöver ju rinnande vattendrag för att fortplanta sig. Mm. Mycket avstängt av vattenkraftverk, dammar och andra hinder. Så på vissa platser är den fortfarande talrik där de här miljöerna är intakta. På vissa platser kan den vara borta. Men får man någonsin chansen att fiska öring, då ska man ta den. För det är bland det häftigaste man kan få på när det smäller på en stor öring på spöet, tycker jag. Vad föredrar du för metod då när det gäller öringfisket? Jag fiskar ju alla metoder, men just fluga tycker jag är väldigt roligt. Mm. Då får man verkligen vara med om en utmaning. Men nu ska det verkligen bli roligt att se Rappala. De är i full fart här på öringen. Och kan det vara så att de lyckas knipa en ännu större och sno hela poängen åt dem själva? Har du något? Ja. Känns den bra eller? Nej. Nej. Det är helt stört. Jag hittar inga abborrar. Alltså det var ju kopiöst med abborrar här. Alltså är de längst upp i sjön eller vad händer? I den här takten då är vi där till 2 på natten. Mina batterier mår inte bra nu. Vi kanske ska börja ta oss på trampen då. Ja, det går inte. Jag kan inte... Det är också så här. Jag kan inte åka. Men var inte detta full eller? Ja, men vi var i... Vi åkte ju bara... Elmotor. Vi åkte elmotor hela dagen. Du svarar aldrig. Var hugget bra från braxen eller? Nej, det var bra drag. Hörde du, den drog linan här. Ja. Björn! Hörru! Komsi, komsi! Har man lovat så håller man det. You're a man of your word. Let's go, nu åker vi. Vet du, jag ska faktiskt lova en sak. Drar jag en 10 imorgon, ja. Då badar jag där. Bra, hoppas jag. Promise, that's a promise. There you have it. Jag inte måste fota det här. Vilket jävla helvete. Mycket dumt har man gjort i sina dagar. Bara, napp. Små skit bara. Pelle, om jag drar en 30 cm smört, ja. Då badar du, eller hur? Ja, det gör jag. Kan du ge det på?
Ja, jag kan visa på mig en art, Pelle. Vad är det? En mört. Nej, en id. Hur ser du det? Är inte du rädda fenar eller? Har du rädda? Jag fick precis en id, Pelle. Fick du det? Ja. Men den är inte 15. Fan, då finns det id här. Ja, vi kom hit för att få en id. Ja. Och vi fick en id. Ja, men jag vet att de står nu, Pelle, men du åker därifrån. Kolla här, kolla. Jävligt bra. Hörru, kolla hur mycket det vakar borta åt här. Ja. Ja, ja, fisk. Fisk. Hur känns det? Det känns bra. Jag vet inte vad det här är. Vilken... Pike-jävel. Är det? Ja. Fan. Det börjar ju ihåg, va? Sarmo. Satan, Berkele. Jag håller på att ramla ner. Nu vill jag inte ramla i. Kolla, han har sån här aggressions... Problem. Ja, nu är det 45 minuter kvar. Solen står mycket lägre nu och då blir det mycket mer aktivitet på ytan då. Så att Mattias har dragit sin andra här nu då, så att det känns hett här nu då. Det är fisk överallt runt båten, men vi behöver en ännu större. Ja, fisk. Bra, det är lugnt. Den är bättre. Jag fixar det här. Jag är med. Kommer den här då? Mm. Han är lite djup. Han är på väg in i motorn. Ja. Ja. Fick vi den? Ja. Oh. Snyggt, Micke. Ja, jag fortsätter fiska. Ja, nu har jag fått min första öring här då. Får vi domen. Där ligger den emot och den är 35 centimeter lång. Nu tar vi en ännu större. Eller större. Ja, där drog han. Härligt. Oj, den där var hur stor som helst. Allvarligt talat, vet du vad det var? Nej. Det var en gädda. Om det inte var en... Alltså du vet, den där vägde 8 kilo. Den där vägde 8 kilo lätt. Alla dagar i veckan. Alltså du vet, den där var hur stor som helst. Vi tar det lugnt nu. Du vet, den där var hur stor som helst. Allvarligt talat, den var så jävla stor. Alltså jag tror jag aldrig sett en så stor öring. Ja, men du sa gädda. Ja, men jag är inte säker. Utan den där hade ju fan gett oss poäng för gäddan liksom. Alltså den var hur stor som helst. Men fucking gädda, mannen. Vi trollar lite. På väg in till bilen. För jag kan inte åka, alltså batterierna är slut. Alltså, det går ju 0,5 liksom. Jag kan inte åka runt. Man får inte använda motor i sjön. Ja, det här var blöd. Den här episoden blev inte som vi hade tänkt oss, man. Men det är jäkligt svårt. Alltså, det här är nytt. Och sen när man har bara ett visst antal timmar på att göra varje grej man... Så måste det stämma då. Som nu, vi hittar inte ens abborren. Tack och godnatt. Vi ses imorgon. Då blir det här rock'n'roll. Då måste vi... Det är inte så mycket vi har. Det är abborre som är viktigt. Och så måste vi... Ja. Vi var ju här på dagen. Så vi kanske ska hit imorgon på dagen. Någon kommer ju vilja förstöra det där. Gäddan. Mm. Jag tänker så här. Vi har ingen chans att dra på Björn och Jiggar och dem. Nej. Och jag ser... Vi kan ju bara fiska för skoj imorgon. Då. Ja, vi följer våran plan. Och gör det vi tycker är roligt. Vi ska ju ta alla arter som vi har bestämt oss för. Och det har vi gjort varje dag. Ja, det är siken som vi inte har lyckats med. Den tar vi imorgon. Mm. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Den där måste jag vända på. Har du råd med den? Ja. Säg att det är borre. Nej, det kan inte vara den där. Jo, det kan det vara. Ja, det är den. Nej, men den räcker inte. Nej. Den räcker inte. Fan! Du skojar med. 43. Ja, vi lämnar tillbaka den. En fin borre. 43, 1 centimeter kort.
En centimeter! Ja, det var verkligen nära, Alex. Men nära räcker inte alltid här på Predator. 43 cm, underbart fin abborre. Men 1 cm upp till Bite Obliques 44. Så den står fortfarande den poängen. Ja, det är tufft alltså. Det är hårda bud. Men så är det i fisketävlingar. Man bestämmer inte alltid själv vilken fisk som ska nappa. Ibland har man marginalen med sig. Ibland har man marginalen mot sig. Giga.nu sitter i bilen på väg till nästa ställe. Leech Gator har lämnat vattnet. Och kvar har vi Bite Oblique och Rapala som nu fiskar de sista minuterna för att göra det mesta av den här dagen. Rapport från Gator, live rapport. Det är en abborre på 43 cm, Pelle. Då försöker de på abborre nu. Ja, fan, jag blir livrädd. Men vi fiskar också abborre. Titta, så stora de är här. Det är nog litet, men det har ju hukt i alla fall. En öring. Liten abborre, eller? Abborre. Oj, tur att jag plockade fram hoven. Vet du vad, Peter? Nej, vad? Jag känner nästan att jag skulle vilja att någon drar en 45a. Så att vi måste imorgon, ja. Så att vi, då, ja. Alltså, då har vi någonting och... Ja, du vill att det ska betyda något imorgon? Ja. Att du får en 46a, då ska det betyda någonting. Ja. Ja. Ja, så vi hoppas ju på det. Ja, det blir lite roligt. Snyggt, Kamal. Bra. Ta inte större. Så jag har någon att jaga. Oj, där hade jag en. Hade du den? Ja. Ta den. Ta den. Om det inte är jättemycket gräs där framme någonting. Nej, nu sitter han. Den här är bättre. Har du den? Ja, nu har han. Den här är betydligt bättre. Är du med? Mm, om du backar. Jag tror den här är större. Är du med? Jag ser ingenting. Håva. Inte jag heller, jag ser ju inte fisken. Den är inte större. Bra. Nej, det var inte så stor, men bra jobbat. Fisk, fisk, fisk. Ja, jag hör. Bättre, det här känns annorlunda. Jag vet inte fan vad det här är. Den är tillräckligt stor. Den kan vara en stor. Ja, men nu börjar den jobba. Mm, den kan vara en stor. Skit i ditt drag. Hovar den med drag. Ja, det är lugnt. Det är en stor abborre. Och kolla vad det är. Så ja, men det är en... Du, koncentrera på mig. Det var min regnbåge. Så. Ingen jätterav, men... kul lite napp, tycker jag. Fishon. Fishon. Det här är en öring. Bra. Den känns helt okej. Okay. Ja. Är du redo? Ja. Där kommer den. Orden är ja. Yes. Ja. Vi kan mäta den här så här. Och det var på den här blåsilvriga gomukon. Sitter klockrent 32, va? Ja. Sista kastet alltså. Sista kastet här nu då. Ja. Vi har haft en jättetrög dag. Trollingen var ju bedrövlig faktiskt. Men ändå. Och sen var det trögt här då. Men nu på slutet har det lossnat. Det har lossnat rejält. Alltså, ja, det här var ju skitkul. Vi har ju fått mycket fisk liksom. Kanske ska ta mitt sista kast också. Ja, jag tycker det. Klockan är 59 nu så ja. Det är lika bra. Men det var jättekul. Vi har fått fisk och vi knäckte koden till slut. Liksom. Ja, faktiskt. Sen kanske var det... Vi hade hållit tummarna för en lite större liksom, men samtidigt, vi har delat poäng med Gator Leech nu. Och det är ju ett delmål i sig. Summa summarum är vi rätt nöjda tycker jag. Ja, det tycker jag. Även fast vi det var roligt här. Det var roligt fiske. Väldigt kul fiske tyckte jag. Där var mitt sista kast klart. Ja, snyggt mycket. Bra. Pang. Pang. Bra jobbat. Syns nästa episod. Ja, hörni, det här var inte så lyckat alltså. Vi hade hoppats på id. Vi har fått en id, men väldigt liten. Men där vi fick tips om att idarna skulle gå, så var lågt vatten och jag tror de har stuckit därifrån. Det var ingen id där inne. Vi hade några vak, men det var gädda som vi hade lite följare på gädda. Nu har vi en dag kvar hörni och vi ska väl gå ut imorgon och verkligen göra allt för att dra en riktigt fin abborre.
Vi har även sik i den, grov sik i den sjön. Så ja, kanske sik, kanske någon mört för att ta lite fler poäng. Kanske kan vi ställa till det för någon i alla fall. Så vi syns i episod 5. Ha det bra hörni. Ja, Tobbe. Då var dag 2 avslutad. Mm. Lagen har nu alltså fiskat 24 timmar aktivt på de senaste 48 och vi har enbart en fiskedag kvar. Man märker det på dem att de börjar bli ganska trötta. Mm. De biter ihop, de gör ett väldigt bra jobb. Vi börjar också se ett resultat. Man kan aldrig säga om det kommer stå sig, men jiggar.nu har ju lyckats peta upp hela 12 arter som de håller poäng på. Näst därefter kommer Leech Gator med 6 arter. Sen har vi Rappala med 3 arter och Bite of Bleak med 2 arter. Men det är som sagt bara den som får störst fisk per art som får poäng. Så mycket kan hända inför morgondagen. Mm. Och nu har lagen 9 timmars vila innan vi drar igång finaldagen. Så se till att inte missa episod 5. Vi ses då.